Hej på er. Jag heter Jan-Åke Hugo Claesson. Arbetar på tekniska förvaltningen och har ansvar för trafikfrågor. I sommar har vi ett stort event i Blåstad. Det ska vi vara stolta över och det är O-ringen 2015. Ett av Sveriges största tävlingsevent som pågår varje år. Och det är alltid vecka 30. Skillnaden mot O-ringen i år mot de som har tidigare många år tillbaka och även det som var 86 som många kommer ihåg i Borås är att O-ringstaden och allt samma ligger stadsnära. Och naturligtvis så ställer det ju till en del frågetecken för mig som ansvarig för trafikfrågor. Och detta är ett sätt att jag skulle lite vilja informera er om denna vecka vad som komma skall. Dels så får vi ju otroligt härligt med många besökare här. Vi kanske får uppåt 25 000 besökare denna vecka som får se vår vackra stad och våra begivenheter här. Men vi får naturligtvis en del också som med trafikfrågor som kommer att göra att vi får tänka lite nytt då under de här två veckorna. Framförallt vecka 30 då, men dels in i veckan 29 då. Börjar. Och det är ju tre faktiskt som jag vill liksom flagga för, som vi bör tänka på när vi är ute och åker. Riksväg 42 förbi Sjöbo, den nya vägen som öppnade för drygt ett år sedan. Den kommer vara avstängd i en och en halv vecka. Halva vecka 29 och vecka 30. Så under den perioden så får man ta den gamla genomfarten genom Sjöbo för att komma norrut eller från andra hållet söderut in i Borås stad. Det nästa som är, och detta är då en och en halv vecka som nämnde, men den 22, onsdag 22, det är etapp 3. Då kommer väg 1700 som den formellt heter, men det är alltså gånghästvägen, att vara avstängd mellan Brotorp och Gånghäster i 9 timmar. Från 07 till 16.00. Och det innebär ju att man får åka antingen över Målsryd eller Dalsjöfors och ut på 40 på den dagen då. Från 07 till 16.00 då. På etapp 3 och 4 då, som är med målgång i Kransmossen, så kommer vi göra Trannaredsgatan enkelriktad ifrån Dalåkersgatan och ner till Hultagatan. Och detta är för att få till så mycket p-platser som behövs. Så vi kommer ha den östra sidan till parkeringsplatser under de här två dagarna. Så man kan på Trannaredsgatan bara köra sydlig riktning. Alltså från Hulta mot ett söderut. Och det här är ett sätt att vi ska få till det här stora eventet till något positivt för Borås stad. Och att ni har överseende med detta och titta på de tillfälliga vägvisningar som vi gör. Så ska vi få en jättehärlig vecka med O-ringen 2015.